morgon och välkomna till den första luckan i årets julkalender. Rösten har inte kommit fram än riktigt för det är svin tidigt på morgonen. Jag tänkte att vi ska börja med att tända ljuset. Så kan det brinna. Oj. På första. Oj, den kommer ju bli livsfarliga. Jag tänkte att vi ska börja med att öppna de här julkalendrarna. Alltså den här har Zelda varit på hur länge som helst. Den luktar lite korkig. Den har typ stått bredvid sängen fast instoppat lite grann. Så en gång varje kväll så går hon så. Och så ska hon öppna den liksom. Så jag tänker om vi öppnar här. Om jag öppnar lite så får du öppna resten. Åh, den luktar korkig alltså. Ja, jag tänkte börja den här kalendern med att berätta om då den viktigaste deltagaren av det. Alltså Zelda. Titta. Jag får nu hålla den annars kommer du springa iväg. Oj. Det här är Zelda. Och hon är av rasen Welsh Corgi Pembroke. Och vi kan ju börja redan där. För att ofta om till exempel jag eller många andra säger bara Corgi. Så är det inte liksom, det är inte hela sanningen utan det ska vara, för denna hunden så är det Welsh Corgi Pembroke. För att om man bara säger Corgi så kan man också syfta på den andra Corgi-rasen. Ah, jag har mina fingrar! Ajajajajajaj. Alltså Welsh Corgi Cardigan. Nu är jag ju helt kladdig. De båda Corgi-raserna har såklart haft en sammansvetsad bakgrund men under 1900-talet så har man, som med så många andra hundraser, styrt upp så att det blir två olika separata rasstandarder. Och för att jag ska kunna se skillnad så brukar jag tänka att en Pembroke, alltså som Zelda, är lite mer rävlik eller av, som en hund av spetstyp. Nu vill hon inte vara med mer. Och en Cardigan då är lite mer som en riktig hund på något vis. Sen finns det ju då de självklara skillnaderna. En Cardigan har alltid full svans, medan en Pembroke kan födas med naturlig stubbsvans. Och det har ju Zelda. Nu gick hon ju, men jag kan lägga in en bild på det här. Som ni ser så har hon ju en stubbsvans som är lite längre än den här superkorta. Jag tror hon har 3 eller 4 kotor, men en av hennes bröder, alltså från samma kull som henne, har en sån riktig stubbrumpa. Och 3 av hennes andra syskon har full längd på sina svansar. Det kan alltså bli precis hur som helst när stubbanlaget är inblandat. Men däremot, om man parar 2 stycken Pembrokes med full längd på sina svansar så kommer alla valparna få full svans, alltså full längd. Och Welsh Corgi Pembroke finns då i några olika färger. Zelda är ju av den färgen som kallas trefärgad med red head. Eller, det blir lite konstigt uttal, men trefärgad red head. Sen finns det också trefärgad black head. Och i skillnad till Zelda då, så har den med blackhead en svart panna och svart huvud. Och det svarta fortsätter sen hela vägen bakom huvudet och sen hela vägen bakom ryggen. Till skillnad från Zelda som faktiskt har lite rött, om man ska säga så, bakom öronen här i ett parti så. Till det trefärgade så hör jag också den svarta sadeln och den kan ni ju se här på Zelda ordentligt. Den mest typiska och välkända färgen för Welsh Corgi Pembroke måste ju vara att den är röd. Så det är en röd hund med lite vitt. Men en Pembroke kan också vara av färgen Sobel. Och då är det också en röd hund fast den har svarta täckhår på vissa ställen. Eller svarta eller mörka täckhår. Och dessutom så har den en liten svart hetta på huvudet. Och det är typ, alltså det ser likadant ut som Zelda. Så hon har ju också en sån här svart hetta. Fast den kan vara lite olika intensitet om man säger så. Och den sista färgen är det som heter Fawn. Och det kan man säga är en ljusare röd. Det finns alltså ingen Pembroke av färgen Blue Merle. Så om man ser det på typ en annons eller sådär så vet man att det är en blandras. Och det är absolut inget fel på blandraser. Men det är fel på folk som säger sig sälja en sak och sen visar det sig vara någonting annat. En Pembroke, eller i alla fall min och de som jag har träffat, är pigg och alert. Men också supermysig och väldigt kelen. Zeldas favoritsyssla är att pussas och
på morgonen då så kan hon sova till typ 11. Och sen så när jag så börjar sträcka lite på mig och kanske liksom, ja, man gäspar lite så, då kommer hon upp där nere från fötterna och så lägger hon sig här på min mage. Ja, så ligger vi där och så snackar hon typ, säger hon, kom. Ja, jag har ju sagt det flera gånger innan, eller någon gång innan, att Zelda kan ju prata. Och det har hänt två gånger nu. Då när jag berättade så hade det bara hänt en gång. Nu har det hänt två gånger. Att hon säger god morgon på morgonen. Alltså hon säger typ, god morgon. Typ lite så. Och det är många som säger att deras korgis är väldigt snackiga. Alltså Zelda snackar ju när, typ, när hon vill komma in, när hon vill ha uppmärksamhet, när hon vill gå ut, när hon vill ha mat, när hon vill leka, när hon har en boll, när hon... Alltså det kan fortsätta i oändlighet. Hon snackar ju väldigt ofta. Eller att jag upplever det som snack. Alltså att hon vill ha just uppmärksamhet. Men många säger också att deras korgis är väldigt skälliga. Alltså jag vet inte om jag håller med där riktigt. Hon skäller ju om någon annan skäller. Eller om... Typ om hon försöker valla in katterna och så får hon inte stopp på dem. Då blir hon lite så ättrig på dem. Men det är, alltså det är mycket möjligt att det stämmer att de är skälliga. Och det grundar sig i sådana fall i korgens ursprungliga uppgift. Vilket är just att valla. Så det är inte så konstigt om hon springer efter katterna och så blir hon arg när de då springer iväg. För att korgen är en vallande hundras. Och dessutom så ska de valla boskap, alltså kor. Så till skillnad från border collien då som håller sig lite på avstånd med sina får. Och så här springer så att liksom fångar ihop dem. Så kommer korgin vara väldigt tätt in på kon. Och den kommer liksom nafsa kon i hasorna. Och då skälla för att få styr på den. Och för att klara detta då så krävs det ju en hund som är väldigt tålig och robust. Men också lite energisk sådär. Och dessutom så krävs det en hund med väldigt mycket motor och vilja att arbeta. Men också viljan att lära sig grejer. Och kuriosa är att korgen ska vara så låg så att om kon då sparkar när den är där och nafsar den i hasorna så ska kon sparka över korgens huvud. Det är därför benen är så korta. Innan man skaffar en korgi tycker jag man ska tänka på ett visst antal grejer. Dels då tycker jag man ska tänka på att det är en ras, eller då två raser, som är väldigt nära marken som sagt. Och det innebär att de drar in väldigt mycket smuts. Alltså tänk er att de går så här, springer så här. Och så får de upp väldigt mycket skit på magen och upp i armhålorna. Och det innebär ju att det är smuts överallt om man inte lägger ner ett gediget arbete på att liksom torka den här magen varje gång de kommer in. Zelda fäller enormt mycket. Alltså hon tappar all sin underull. Men det sker två gånger om året. Och det är under perioden som är ungefär 3 veckor långa. Hon är inne i det just nu. Det är därför hon ser ut som en... Jag vet inte vad. När de fäller, då är det ju päls överallt. Så är det inte smuts, så är det päls. Eller blod, om man har löptik. Men det gäller ju alla hundraser. Många korgis har väldigt lätt för att gå upp i vikt. För att de älskar mat så himla mycket. Och jag känner igenom Zelda varje dag för att liksom säkerställa att hon inte har lagt på sig lite. Vill du vara med igen? Kan du vara med? Åh, vad duktig hon är. Ska du det? Jag får komma runt. Och så får du upp här. Åh, vad är du duktig. Då behöver vi inte ha julkalendrarna där. Lägga bort dem. Som sagt så tycker jag man ska tänka på att det är en arbetande ras. Den behöver alltså både fysisk motion men också få använda den här hjärnan här inne. Sen är jag väl väldigt glad, eller ja, snarare att jag tackar gudarna för att Zelda har en väldigt bra av- och på-knapp. Alltså om vi går ut och tränar till exempel så är hon liksom väldigt på och hon vill utföra sin uppgift och hon vill förstå vad hon ska göra. Och sen kanske man är sjuk en dag och ligger på soffan och då ligger hon också där på soffan hela tiden. Så att alltså hon klarar av att inte göra någonting samtidigt som hon gärna vill göra grejer. Men jag märker ju sen om man har missat aktiveringen under en dag så blir hon då det här lite energiska sen dagen efter. Ja. Så att hon klarar både och. Alltså hon klarar både att träna väldigt mycket och att kanske ha en lite lugnare period utan att äta upp huset. Men alltså de måste göra det. De måste ju. Ja. Måste hitta på saker. För att sammanfatta så tycker jag att Corgin, eller i alla fall Pembroken då, är en hundras med mycket av det som kallas will to please och eager to learn. Att Zelda mer än gärna vill göra grejer tillsammans med mig. Hon är liksom inte... Hon tycker inte om att göra grejer på egen hand. Utan hon vill att vi ska vara team och att vi ska göra det tillsammans. Och
hon älskar ju, jag tänkte säga hon gillar, men hon älskar ju att lära sig nya grejer. Och när hon förstår vad det är hon ska göra. Alltså om jag ber henne göra någonting så kan man nästan se, när hon väl förstår vad det är jag frågar efter, så kan man nästan se att hon blir riktigt stolt. Hon hänger med på allt jag gör. Vi går på kurser, vi tävlar i olika sporter, vi går ut och vandrar i skog och mark. Sen går vi och badar i havet och efter det så går vi på restaurang mitt inne i Stockholm. Och hon bara finner sig i allting och följer med på det. Sen är det en grej till som jag kanske känner att jag inte blev, vad ska man säga, att jag inte blev informerad om innan vi skaffade vår lilla vovve. Och jag menar inte att det är någon annans ansvar att, ja, att informera om det. Men alltså, jag tycker verkligen att jag sökte, eller så här, jag läste på under 2 års tid. Jag gick på hur många utställningar som helst och jag träffade uppfödare. Och ändå så kom det inte riktigt fram. Och det är då hur tuff hon är. Alltså hur mycket hund det är. Och det märktes redan när hon var valp. Hon brottade ner hundar som var dubbelt så stora som sig själv. Hon hängde i våra byxben och jagade katterna. Hon vaktade maten och liksom skällde på allting och så här. Och var liksom bara fullkomligt orädd. Och det tycker jag inte har kommit fram. Och vi skaffade ju henne som vår första hund, jag och Isak. Fast vi är båda uppväxta med hund. Och egentligen så tänker jag att det kanske inte är en så bra idé att skaffa en corgi som en första hund. Nu är det självklart från individ till individ. Och jag tror med mig, eller så, att Zelda är åt det tuffare laget. Alltså att det finns många individer som är mycket mildare än vad hon är. Men det är liksom en stor hund i ett litet smidigare format. För att det är mycket att göra. Och när jag nu, liksom, gud, jag blir nästan lite så, lite, ja, jag vet inte. Men när jag nu säger till, så här, om jag är på en utställning till exempel, och så kommer det fram någon, en corgi-ägare med sin hund, tar jag kanske tillbaka Zelda lite och så säger jag, oj, ja, hon kan vara lite bitchy. Och då säger de bara, oh ja, det är mina också. Så då, alla vet om det. Men det kunde inte komma fram innan jag skaffade min hund. Så det är väl, det vill jag nu trycka lite extra på. Det blev lite svårt avslut, men jag hoppas att ni har lärt er lite mer om corgin och om Zelda. Både då positivt och negativt. Och så hoppas jag såklart att ni har gillat den första luckan i vår julkalender. Ljuset har inte riktigt brunnit ner till ettan. Jag får väl ha det tänt hela dagen. Men tack så jättemycket för att ni tittat. Och jag hoppas att ni vill kolla imorgon igen. Ja, just det, nu sa jag ju att detta skulle bli, att det skulle bli korta videos. Så vi tar en kortare video imorgon. Då blir det, nej, det ska jag inte berätta. Det är det som är hela grejen med min julkalender. Vi ses då, ha det så bra. Puss. Kan du vinka på dem? Säg hej då, ses imorgon.